Hej alla knattar! Idag är det tisdagen den 20 december. Och det betyder att det inte är många dagar kvar tills det är dags för julafton. Idag ser du att jag har en sån här boll. Den här bollen kallas för tennisboll. Och vad vi ska lära oss idag är att vi ska lära oss att kasta den här bollen riktigt långt. Och du ska få lära dig någonting som heter kärnkast. Och då ska vi börja med vilken hand är din bättre hand och som du är starkare i. Jag tycker om att rita och skriva med den här handen. Den här handen är mycket starkare än den här handen. Därför vill jag kasta boll med den här handen. Nu ska jag berätta hur du ska kasta boll för att kunna kasta riktigt långt. Så titta nu på mig. Då tar jag så här. Den här handen vill jag kasta med. Då tar jag fram andra foten så här. Och den här handen som jag ska kasta med, den tar jag bak så här. Ser du hur jag gör? Och nu är det så här. Och så ser du, jag böjer lite i benen. Och står så här. Och så är det den här handen. Den ska jag också använda. Den här handen kallas för siktarhand. Om jag har handen så och nu ska kasta och så kastar jag så kommer bollen att gå rakt ner i golvet. Men om jag siktar, jag vill att bollen ska gå rakt upp, snett upp så. Då siktar jag med den här handen och så ser ni jag har en rak linje. Och nu barn, nu är det så att jag inte kan kasta så långt för jag är inomhus. Och för att jag ska kunna kasta riktigt långt, då måste jag kunna vara ute. Det är en vägg här alldeles intill mig. Så titta nu på mig hur jag gör. Och så kastar jag så. Så kastar du boll riktigt långt. Titta gärna igenom den här filmen några gånger så att du kan titta på mig och så försöker du härma mig och så gör du likadant. Och så kastar du och kastar och kastar och kastar och tränar på att öva kärnkastet. Då kommer du att bli jätteduktig på att kasta boll. Hej då, vi ses imorgon!